Och Marcus Nilsson gjorde det. Djurgården började bäst. Ett mönstranfall. Thomas Backman till Tobias Hysén. Håkan Svensson läste spelet perfekt. Inledningen av andra. Stefan Ishizaki för AIK i stolpen. AIK tog över. Ishizaki igen i 54 minuten. Och nu sätter han den till 1-0. Padembo Turay borde ha klarat det skottet. 3 poäng till AIK. Nej. På ett inlägg i 79 minuten dyker Djurgårdsbacken Fredrik Steman upp perfekt och gör 1-1. Det blev 1-1 på Råsunda. Bara 1 poäng till AIK. Här är slutresultaten. Andreas Johansson.